Det finns en väldigt speciell person som har fått ta hand om de inlämnade produkterna och se till att de kommer till sin rätt. Och det är Jonas Hammar från Sörmland. Ja. Hur har det varit idag tycker du? Några som sticker ut och är lite annorlunda och några som är lite mer tillbakadragna och lite mer försiktiga. Så att det är ett jättespännande startfält, så det ska bli enormt intressant att se vilka juryn gemensamt har utsett till vinnare den 27 där på stadshustrappen i Nyköping. Så det ser jag fram emot.